Nu är det jag med Tilda. Och jag står och filmar. Jag börjar. Hur gick det? Jag tänker vinna före. Tänker du vinna för? Ja, jag tänker vinna före honom. Bra Sverige. Oh my god! Ja. 8-åriga Hildra mot 11-åriga... Är du 11 år Robin? Ja. Ja, 11-åriga Robin. Jag halkar ju. Han halkade ju. Men vad fan, du har ju inga skor. Nej, jag halkar ju då. Åh nej, vad gör du? Hon! Alltså vad jag har redan förlorat. Jag har bara redan förlorat. Tack så mycket. Tack så mycket! Jag ska bara placera. Jag är bäst. Du leder med 1-0. Ja, det är tur. Ni har 2 försök till va? Ja. Vilka var vinner? Men när kommer mackorna? Imorgon. Tack. Eller om 1 år. Och nu står det 1-1. Jag ska inte fega. Det är det sista försöket. Jag ska inte fega, jag kör med vänstran. Jag ska köra med fel fot. Oj. Krysset! Fel fot också. Med vänsterfoten. Ja, sjukt. Men jag är ju vänsterhänt här. Vänsterfot. Nej, är det vänsterfoten? Nu ska du skjuta med vänstran. Ja, men jag gör ju det. Ja, ja. Nej! What a freaking goal! 2-2! Sudden death! Nej. Jag tänker inte fega på den jävla Sudden death! Jag tänker ta den här sudden death. What a freaking goal! Jag är bra på att placera. Fast inte mina 2 första straffar. Eller 3. Något sånt. Jaha, jag trodde den var inne. Nej.